Jag var på väg till dagens patient, Poppe Papegoja. Och kosmopeden gick som aldrig förr. Ja, den flög min sak fram. Nåväl, dagens patient hade tydligen problem med tjejer. Och han bodde på Fjädervägen 2 i Pippinge. Och det var dit jag var på väg. Var har jag hamnat någonstans? Kastrullen. Nej, men titta där. Det måste vara Poppe. Snygga timmar, alltså. God dag. Mitt namn är Dr. Kosmos. Jag undrar, ni är möjligtvis inte Poppe Papegoja? Jo, det är jag. Vad bra. Ja, vad har ni för problem här, Poppe? Har ni fått pippi? Nej, jag är bara deprimerad och nere. Ingenting känns kul längre. Alltså? Ja, berätta. Jag känner mig så ensam och oattraktiv. Inga brudar vill ha mig. Men jag vill ha brudar. Annars känner jag mig inte som en hel papegoja. Jag vill så gärna gifta mig med en mammegoja och skaffa små fågelfrön. Men det lär ju inte hända. Nej, och anledningen är att alla tycker att jag har en sån fruktansvärt vidrig andedräkt. Oj, ursäkta doktorn, men, doktorn. Jag blev totalt utslagen av Poppes rap. Jag kunde förstå tjejerna, det kunde jag. Poppe Papegoja hade sämre andedräkt än en elefant på morgonen. Och det vill inte säga lite, men till slut kvicknade jag till. Doktorn! Sen doktor, men jag visste inte att det var så illa. Ja, nej, det är ingen fara. Det är ingen fara. Jag måste bara få fråga en sak. Det är möjligtvis inte så att du har ätit någonting olämpligt de senaste dagarna. Ja, någonting som är starkt eller surt eller något annat konstigt. Nej, jag har bara ätit det jag alltid äter. Lökpizza med extra mycket vitlök på. Ja, vad konstigt. Ja, för det är inget speciellt med det, vad jag vet. Ja, det spelar ingen roll. Jag ska göra allt vad jag kan för att få din näbb att lukta som en deodorant igen. Eller något annat. Skott, gott. Får ni bara hur jag ska hjälpa till med. Jag kommer säkert på någonting. Jag börjar med att leta i min väska för att se om det fanns något där som kunde hjälpa Poppe. Hallå? Du har vunnit. Är det Andersson här eller? Nej, det är Dr. Kosmos. Ja, då får du fortsätta leta du. Ja. Hej då! Nej, men det är min gamla favorit. Ja. Nej, jag får inte glömma koppet. Till slut hittar jag det jag letar efter. Perfekt! Min superstarka munspray. Nu, Poppe. Nu har jag hittat någonting som kommer göra susen. Gapa stort. Aj, det svider! Aj, sluta med det! Aj, sluta med det! Det svider! Oj. Svider det? Ja! Nej. Jo! Gör det? Ja! Ja, det gjorde det. Nej, men det var ingen bra idé då. Jag kommer på någonting annat. Gör det! Nästa plan var att suga bort Poppes andedräkt med en dammsugare. Och jag hade en genial plan hur jag skulle få tag på en sådan. God dag, här är det Gunda. Ja, hej. Ja, jag ringer ifrån Jehovas här. Ja, vi har någon. Ja, vi får se.
Nu du Poppe, nu har jag lösningen. Jag tänkte att vi ska suga bort den andedräkt. Suga bort den? Okej, öppna näbben och så håll i dig. Poppe, slår du dig? Nej, det är ingen fara. Bra, bra, bra. Det var ingen bra idé det här, va? Nej. Men bara lugn, jag kommer på någonting annat. Okej. Vänta här så länge. Nu då, Poppe. Nu har jag kommit på att vi ska lösa det här en gång för alla. Vi ska nämligen spränga bort andedräkten. Är det verkligen säkrare än dammsugaren? Ja. Ja, men det är ett gammalt millimetriosianskt trick, förstår du. Jaha. Och det är bombsäkert. Jaha. Ja, visst. Det går ut på att du tar den här laddningen i din mun så här. Ja, i din näbben. Så jag lite försiktigt, så innanför kinden där. Ja, just det. Perfekt, perfekt. Skaver det? Ja, bra, bra, bra. Får du inte göra så. Så tar jag den här och sätter mig borta i din soffa här och så får vi se om det blir bättre. Ja, det brukar bli bättre. Okej. Okay. Okej, Poppe. Håll i dig. Sitter på. Oj, vilken smäll. Poppe. Hur gick det, Poppe? Slår du dig? Nej, det är ingen fara. Men jag tror att andedräkten är kvar. Är den fortfarande kvar? Ja. Nej, det tror jag inte på. Jo. Får jag lukta? Det var vidrigt. Jag har lovat aldrig mer göra en sån dum sak. Jag kan inte funka här på jorden ändå. Så det... Nej, jag får tänka till ordentligt. Jag måste hitta på någonting för att få bort din andedräkt. Efter ett tag kom jag på vad som kunde vara orsaken till andedräkten. Jag hade klurat ut att Poppes vidriga andedräkt kanske trots allt berodde på den där lökpizzan han sa att han alltid åt. Så jag beslöt mig för att själv testa den och se om så var fallet. Den var faktiskt riktigt god. Frågan var bara om man fick dålig andedräkt av den. Så var det dags att testa. Hej! Där fick vi svar på frågan. Man fick tydligen dålig andedräkt av lökpizza. Och därmed var fallet löst. Sen var det bara att förklara för Poppe hur det låg till. Det är alltså lökpizzan som är boven i dramat. Ja, så säger du det? Ja, visst var det enkelt? Ja, det var ju löjligt enkelt. Ja, så därför har jag en annan idé, nämligen sparrispizza. Den här tror inte jag kommer ge dig så dålig andedräkt. Så att jag tänkte att det är väldigt försök. Eller hur? Tycker du om sparris? Ja! Bra. Håll till godo. Oh, vad gott! Ät försiktigt, inte för fort. Så kan du skicka någon. Ja. Ja. Var den god? Ja! Åh, oh, den är ju fantastisk! Den var helt suveränt god! Ja, vad bra. Vad bra. Okej, då skulle man kunna få ett litet andedräktsprov då. Oh, sparris. Va? Sparris. Det är en annan doft. Mycket bättre. Nu kommer du få tjejer. Nu luktar du gott, tror du. Tror du det? Ja, visst. Nej, nu måste jag kila tyvärr. Men du får ha det så bra. Och kom ihåg. Ingen mer lökpizza. Sparris. Sparris, sparris. Bara sparris. Gott för magen och för andedräkten. Just det. Gott för magen och för andedräkten. Ha det bra. Vi syns. Hej då. Hej då. Så hade jag botat Poppe Papegoja från sin vidriga andedräkt.
Tänk att det var så enkelt som att bara byta pizzasort. Det kom förresten en brevduva till mig med ett brev från Poppe häromdagen. Och där skrev han att han nu hade träffat en mamma med Goya och att de funderade på att skaffa fågelfrön. Det är roligt.